Då var det Jacks tur. Varsågod. Hej, Kristoff. Hej, Caroline. Hej. Hej, Caroline. Hej. Så, varsågod. Så. Då får du gärna ta upp Jack på bordet. Och så får du berätta lite varför ni är här idag. Jack och jag ska åka till Frankrike. Jaha, vad kul. Ett pass nu när vi ska Ja, åka. Det förstår jag. Är han vaccinerad? Ja, du vaccinerade honom för en månad sedan. Ja, men direkt. Perfekt. Ett EU-pass för hund eller katt är egentligen som ett avancerat vaccinationsintyg. Så. Och han är ID-märkt? Mm, han är chipmärkt. Då ska vi kolla det. I det här intyget så finns ID-numret och de vaccinationer som hunden och katten behöver för att resa. Och sen i tullen kan man då jämföra att det ID-numret stämmer överens med det chipnumret som hunden eller katten har. Jajamän, ser bra ut. För att skaffa ett EU-pass till sin hund eller katt så måste djuret vara ID-märkt med chip och vaccinerat mot rabies för minst 21 dagar sedan. Och då tänkte jag höra, har du kollat vad som krävs för att komma in i Frankrike? Lite grann. Ja, just för Frankrike vet jag att det är inga konstigheter. Men det är väldigt bra att kolla upp om man ska åka till ett annat land. Vad som gäller för det landet. Mm. För det som vi gör här, det är det som krävs för att komma tillbaka till Sverige. Okej. Okay. Det är väldigt viktigt att kontrollera både vad som gäller för det land man ska åka in i. Men även vad som gäller för att komma tillbaka till Sverige från just det landet. Det kan finnas sjukdomar och parasiter som finns i det landet som du kan skydda din hund eller katt emot. Så, då ska vi fylla i passet som vi har här. Och då kommer du kunna använda det sen som vaccinationsintyg. Och där kommer alla uppgifter att finnas. Okay. Och även på de andra vaccinationerna. Mm. Bra. Har du något foto att sätta i? Ja, det har vi nog. Då kan du sätta in det här. Det är valfritt eftersom det är ID-numret som de går på. Okay. Ja. Då ska jag gå och fylla i det här. Okay. Så kommer jag tillbaka alldeles strax. Ska jag föra över all information. Jättebra. Bra. Tack snälla. Får ni vänta här. När du för ditt djur in eller ut ur Sverige så är det viktigt att du anmäler att du har djuret med dig i tullen. Och då är det viktigt att du har följt alla de regler som behövs både för att komma in och ut. Skulle du inte ha gjort det så blir det en tullfråga och då kan det bli så att ditt djur hamnar i karantän. Om du försöker föra in en hund eller en katt in i Sverige utan pass så räknas det som smuggling och det är ett brott. Sådär, då är allting ifyllt och klart. Får tillbaka ditt intyg här och så har vi passet där allting är ifyllt. Och då är både ID-märkning och alla hans vaccinationer ifyllda här. Så då är din redo att resa, upptäcka världen i Europa i alla fall. Tack snälla. Bra. Kan du ha en godis, killen? Ja. Ja, det vill du ha. Oj, en till. Oj, vad snabbt. Ja. Då så, då var vi klara. Perfekt. Bra.